Men hej alla vänner som gästar min ö. Jag är både nykter och klok. När morgonen grer ska jag volmat mitt hö och vet jag 200 i krok. De dansar och sjunger från skog och från sjö. Det brinner från Martalens topp. Här dansar Karlsjeven med Ruslagens rus. Han dansar när solen går upp. Evert Taube älskar jag honom mycket.